Instagram, så jag ville göra en liten video till alla mina följare och till alla cannabisaktivister ute i Sverige som gör någonting för att förändra det här landet på något sätt. Vi har kommit långt sen jag började med mitt Instagram-konto i alla fall. Sen jag började så har jag fått väldigt mycket följare. Jag började med mens. Jag har fått sponsring av Smoke Tower. Jag har startat en grupp med svenska cannabisbrukare. En Skype-grupp där man kan ringa och prata med varandra och röka en splitt tillsammans med andra svenskar som man annars inte hade träffat. Det är en väldigt aktiv, väldigt bra grupp som ni är välkomna att ansluta er till om ni vill. Det är bara att skicka ett PM till mig så lägger jag till er i den Skype-gruppen. Kan du hänga med oss likasinnade, vi som vill legalisera cannabis i Sverige på riktigt. Och som röker varje dag, mer eller mindre. Hur som helst, jag vill bara tacka alla mina följare, tacka alla cannabisaktivister som gör någonting. Jag har skickat ut klistermärken till 26 olika personer runt om i Sverige som ni ska sätta upp, och så får ni skicka in bilder till mig och så lägger jag upp dem på min Instagram för att inspirera fler att göra samma sak. För det är så enkelt, det är de här små sakerna som sätter upp klistermärken och normalisera på Instagram. Det är det som gör skillnad i det här landet, och det är det som gör att debatten är så jävla het i Sverige just nu kring just cannabis. De märker att det är många som röker. Och om fler kommer ut, skapa ett Instagram-konto. Lägg upp bilder när du röker dina splittar. Du behöver inte lägga upp bilder på ditt ansikte, det räcker med att du har en bild på splitten. Visa att det finns en till person där ute som också röker cannabis i Sverige och som vill att det ska bli legaliserat. Så det är fruktansvärt många i det här landet som lider helt i onödan och förföljs av myndigheter. Jag blir utsatt för det just nu. Är jag under utredning av socialen i Dorotea kommun. Just för mitt cannabismissbruk då. Och det som är sjukt är att jag är bara en utav tusentals människor i Sverige just idag som går igenom samma sak för att de hade en påse gräs i fickan eller för att de pissade positivt. Jag tycker det här är så jävla fel, för det ställer till så förbannat mycket. Det ställer till för mig och min familj och för mina vänner. Inte bara för mig, det är inte bara jag som straffas för att jag brukar cannabis medicinskt, utan det är även folk omkring mig som straffas utav det här. Det är för jävligt. Det är inte värdigt Sverige 2016. Så jag ber dig som tittar på det här från djupet av mitt hjärta, om du inte redan har ett normaliseringskonto på Instagram eller på Facebook, skaffa ett. Kommentera på sociala medier så fort det är en cannabisartikel, någonting som har med cannabisartikel, någonting som har med cannabis att göra. Gå in och kommentera, visa att du tycker att det är fel, att det är kriminaliserat att bruka cannabis i Sverige, att det är fel. Medan vi säljer alkohol till 18-åringar som faktiskt skadar ungdomar, vuxna, familjer, människor. Alla vet att alkohol liksom förödar liv varje dag. Inte bara för de som brukar alkoholen utan för människor runt omkring. Familjer, barn som far illa utav det. Det här sker ju inte med cannabis. Och vi som brukar cannabis, vi vet ju att det är så här. Och det är därför vi måste ju få svar på varför vi inte får röka cannabis. Våran folkhälsominister är utbildad i ekonomi och tror att han ska kunna förändra folkhälsan i det här landet. Jag skulle eventuellt låta honom sköta min deklaration. Men jag skulle aldrig lyssna på honom när han ska ge mig råd om hur man ska bruka cannabis och om man får bruka cannabis. Det är ingen som har rätten att säga till mig vad jag ska göra med min kropp, för jag äger mig själv. Det är någonting jag håller jävligt hårt på, det ska du också göra. Äg rätten till din kropp. Låt inte någon säga till dig vad du ska stoppa i dig. För samtidigt som de förbjuder cannabis, då stoppar de i oss gör de reklam för produkter i tv som skadar oss långt mycket mer, som Coca-Cola och alkohol gör för reklam för också. Och värktabletter. Klipp i dig en Alvedon och du vaknar inte upp längre, mannen.
kan röka 1 kilo marijuana och gå till nästa coffeeshop och röka 1 kilo till. Det är så, det är inget farligt. Du vet vad du gör, du är vaken. Jag är trött på den här jävla hyckleriet. Det är vi som måste förändra det här landet. Jag hoppas att ni är villiga att göra någonting. Man behöver inte göra mycket. Det kan räcka med att sätta upp klisterlappar. Jag kommer skicka ut fler klisterlappar. Jag tänkte göra det till en kanske varje månad. Skicka ut 100 klisterlappar till 10 personer. 10 lappar var alltså. Bara för att få igång någonting. Jag är trött på att det står stilla nu. Hur som helst. Tack så mycket för att du tittade. 4, 2, 0 inlägg på Instagram. Fortsätt normalisera, fortsätt stötta Wallys projekt Stone Philosophy. Det kommer hända stora saker i Cannabis-Sverige. Det händer saker hela tiden. Jag är extremt tacksam för att du följer med på resan. Och att du hjälper till att förändra det här landet på ett positivt sätt. Det handlar om kärlek och människor. Utan straff och piss. Jag är trött på det. Jag älskar det. Puss!